Vill du kanske presentera dig? Ja, vad ska jag säga nu då? Jo, jag är gift med Johan och har två barn. Gud, nu kommer inte jag på något mer för nu. Jag tycker Johan är ganska trevlig. Ganska. Vi har varit gifta i 10 år. Ja, jag har just förlängt kontraktet, som man brukar säga.